Nej, han blir 7 i sommar. Ja, han är ju ett år äldre. Nej, inte i sommar. Han är född i Göteborg. Nej, jag har. Och så vänder vi snett igenom. Ja. Ja, det kan man inte kalla det för. Så, nu ska jag då försöka ha lite roligt. Du håller i tills... Hallå! Vänd på dig. Kolla här! Har du sett? Ice! Kolla! Kom igen då! Har du sett? Vad rolig den är! Har du sett? Nej, precis, det var ju en annan. Rolig, rolig.